Sudden var en helt vanlig kille som älskade att åka skateboard. Eller ja, helt vanlig var han kanske inte. Han var egentligen en dammtuss. Det tråkiga var att han hade ingen vän att åka med. Han fick alltid åka själv, vilket inte var särskilt kul. En dag när han var ute och åkte i parken fick han höra någon som verkade vara i nöd. Han hörde "Hjälp!" långt bort i fjärran. Han vek av från gångstigen för att ta sig en titt på vad som stod på. Han gick upp och ner för backar, tog sig runt träd och stenar. Till slut kom han fram till en liten sjö mitt inne i skogen som han aldrig hade sett tidigare. Mitt ute i en lilla sjön såg han en liten figur på en surfingbräda som vevade hysteriskt med armarna för att någon skulle få syn på honom. Som tur är har Sudden en liten motor bak på skateboarden så han lade brädan i sjön och for ut till den nödställda. Figuren log tacksamt när han kom fram. Vad har hänt under det Sudden? Det har gått hål i mitt segel för det flög in en mås i det, sa trollet som figuren hette. Så nu kommer jag ingen vart. Vilken tur att jag hörde dig idag, sa Sudden. Och att jag hade en motor på min bräda. Ja, det var det verkligen, sa trollet. Jag boxerar in till land. Tack, sa trollet. Väl inne vid land bestämde sig de två killarna för att fortsätta att leka tillsammans. Äntligen hade Sudden en kompis som man kunde åka skateboard med.